Nu går vi, Lia. Nu går vi till henne. Nu går vi in till henne. Kom då! Nu ska vi se om den är ägg. Oj, nu rostnar kroken. Nu kommer Lia med poteter till dig. Det ser ganska tomt ut där. Där sitter de i stackars hön. Där sitter de i stackars hön. Får jag hälla upp poteterna på backen här? På gulvet. Ja. Bara lägg den på gulvet. Nå blir det nog glada hønene. Ja. Ja. Nå er det mat. Ja. Og vi går hjem igjen. Nå går vi hjem. Ja. Nå ser jeg hjemme. Jeg ser hjemme. Ja, ser du Sverige. Allt det är Sverige. Det är skarpt lykt, va? Jag slår det. Ja, i morgen kan vi kjøre bil. Ja.
Okej, då kör vi. Den där var en. Alla små pluffer. Nå kör vi tillbaka till Sverige. Ja. Nå har vi en annan väg. Då kör vi.